Nu ska vi byta ämne. Igår så kom vi beskedet från Svenska Akademien att både 2018 och 2019 års Nobelpris i litteratur kommer att delas ut. Detta år. Ja, detta Men den omstridde ledamoten Horace Engdahl petas från den så kallade priskommittén då, som tar fram kandidater till litteraturpriset. Mm. Vi ser välkommen till Björn Wiman som är kulturchef på Dagens Nyheter. Vi ska strax prata mer om Håran Sängdal- men först, du är kritisk till att det delas ut två priser i år. Varför då? Ja, framförallt av hänsyn faktiskt till den författare- som kommer att få då 2018 års pris, det vill säga förra årets pris- som ju för alltid, tror jag, kommer att vara inskrivet i historieböckerna- som kulturprofilen priset. det vill säga det, det året och det inte var som vanligt. Så att det är ju, jag tro, föreställer mig att det är en ganska kluven känsla- att som författare då få, få det här priset- och, och då också så att säga, bli ett slags alibi för arbetet med att återupprätta förtroendet för akademin. Så det hade Jag... varit bättre att lämna det? Ja, där. men absolut. dels av det skälet men också faktiskt med hänsyn till vad hela saken i grunden handlade om. Alltså de här anklagelserna om övergrepp och trakasserier och akademin skandalöst dåliga sätt att hantera de här anklagelserna. Av respekt för de här kvinnorna som under alla år har utsett utsatt för övergreppen, så hade det varit väldigt stilfullt, menar jag att lämna det här året tomt, blankrad. Som en markering för att man verkligen tog det här på allvar och för att man har en ärlig vilja att gå vidare nu och lämna det här bakom sig. Då hade man också visat på betydelsen av det här. Men samtidigt också the show must go on på något sätt Alltså det här är ju ett pris som har delats ut Sen urminnes tider på något sätt Att man ändå inte står över det på något sätt Men att man tar tag i problemen och ändå visar att det är klart att vi ska Absolut, ut ett pris alltså det är rimligt tycker jag Med en ja. mot bakgrund av det som har skett i, inom akademin så är det rimligt att man går vidare och nu delar ut Nobelpriset litteratur 2019 men det hade varit det är fullständigt onödigt tycker jag och också att göra en, en säkert en, en, välförtjänt författare en otjänst att, att eh, gå tillbaka ett år när det här priset redan är det, förra årets pris är ju redan bokfört mm. som förstört helt enkelt har Sengdahl petas ju nu då från priskommittén men mm. han mm. sitter ju kvar i Svenska Akademin innebär det att han inte har något inflytande alltså över Nobelpriset? Nej men Han har väl in, samma inflytande nu som vilken ledamot som helst. Det vill säga De, de blir förelagda ett förslag som de i praktiken kommer att godkänna. därför att Det är Nobelkomiteen som, som bestämmer. Och det här är ju symbol, symboliskt viktigt av flera skäl. Jag menar, Horace Engdahl har ju varit en av Svenska Akademins absolut mest tongivande och informellt mest starkaste ledamöter under lång lång tid. Dess liksom, informella ledare, skulle man nog kunna säga. Och, och det är ett, en jättesak att han nu tvingas bort i praktiken av Nobelstiftelsen. Han säger ju att han lämnar det här av egen, på eget initiativ, men det tror jag inte på. Utan det här handlar om att Nobelstiftelsen i praktiken har brottat ner akademin och ställt dem inför ultimatum. Ni får tillbaka priset om Engdahl lämnar prisarbetet. Det är vad som har hänt. Mm. Du går så långt, så långt du menar ju att han är den enskilda ledamot som har gjort störst skada. Ja, i och med att han redan från början har drivit den här linjen så pass hårt om att akademin borde ha hanterat anklagelserna mot Jean-Claude Arnault på ett annat sätt. Han är ju den som verkligen har stått för den här linjen om att akademin borde ha ignorerat anklagelserna. Det som kom fram borde ha sopats under mattan. Man borde under inga omständigheter ha lämnat över utredning till rättsvårdande myndigheter. Han har också i efterhand, när dom har fallit i tingsrätten och hovrätten mot Jean-Claude Arnault, som då är dömd för våldtäkt då har han förklarat att de här domarna är värdelösa, de, de, de är dåliga, ogiltiga och så vidare. Så att jag menar han, det, det sätt som Horasengdal har Släpat akademins goda anseende i smutsen är exempelöst faktiskt. och Han, han, han står verkligen i vägen för det här fortsatta arbetet och återuppbygga mm. förtroendet för institutioner. Men det som har hänt då, bara för att göra en liten kort det är att en del har ju då avgått helt enkelt och då har tillsatt den här priskommittén mm. då. Och det är ju externa ledamöter och, och medlemmar mm. från Svenska akademin i denna. Men, men räcker det här nu enligt dig för De att få som liksom har av, Vilka är som, som har avgått? Om vi tittar på det, det är en ganska intressant mm. strukturer. De som har avgått framförallt kvinnor, lyskraftiga kvinnor. Sara Stridsberg, Sara Danius, Katarina Frostenson. Vilka sitter kvar? Jo, en grupp, för att vara uppriktig, en, en del ganska mediokra män. sitter kvar, så att Där har ju Akademien fortfarande ett, ett enormt problem. och, och jag menar För att återbygga förtroendet hos den svenska allmänheten och den svenska kulturintresserade publiken så kulturintresserade har man lång väg kvar. även efter det här Om mm. man Horace Engdahls ställning då inom Akademien? för det, så att säga? Ja, jag tror att det är ju en, naturligtvis, som jag sa tidigare, en symboliskt stor sak att, att just den tidigare alfa alfahannen, ledaren, mm. nu avlövas på det här sättet. Det var någon som jämförde med hur man som militärbefälhavare får sina gradbeteckningar avslitna offentligt och det här är väl någonting liknande. Mm. Alltså det finns, om vi gör en utblick i världen då, eh, vad, vad tror du, alltså eh, det, det, jag tror inte det är många i Sverige heller som har koll på alla turer och så vidare och allt är uppbyggt och så vidare. Men hur tror du, det kanske man har ännu mindre ute i världen, då, hur tror du liksom man tänker kring det här? Nej, jag tror att vi faktiskt i, i Sverige lite grann underskattar det är den skada som Nobelpriset har lidit genom Svenska Akademins sätt att hantera de här anklagelserna om sexuella trakasserier och övergrepp. Men vi har sett lite grann att de, ja, de har förändrat sina stadgar de har tillsatt en ny kommitté i utlandet är det här är överhuvudtaget ingenting som har noterats tror jag, utan här är det Nobelprice Academy. Man tror att det är Svenska akademin som är Nobelpriset och det, den är nu besudlad för lång tid framöver av en sexskandal så att säga, som det kallas då felaktigt i utlandet. Och jag tror att alla författare, de författare som får Nobelpriset de närmsta åren kommer att få finnas i, att bedömas i så att säga, mot bakgrund av den här krisen. Mot bakgrund av den här skandalen. Man kommer att diskutera Nobelpriset om i fall det var, var det för fekt val? Var det, gjorde man det här valet bara för att blidka allmänheten i, i förhållande till krisen? Tror du Då, att fler kommer tacka nej till priser? Nej, det vet jag inte. Alltså, det är ju ändå ganska mycket pengar ska man komma ihåg mm. och med pengar betalar ju i slutändan. Så att, men jag tror att det kommer vara en mer kluven känsla att som författare få Nobelpriset i litteratur under de närmsta åren mm. än vad det har varit fram till, fram till förra året. Men vad skulle du säga kort vad är vägen framåt för Svenska akademin <laughs> för att bygga upp förtroendet igen? Ja, svenska. Svenska Akademin har länge sagt borde göra så av med de ledamöter inte bara från utan, utan de som har varit direkt involverade i den här krisen och varit mest röststarka till försvar för som mm. claude Arnault. Det kommer man inte att göra. Så det, det sätt Man har nu är att fortsätta det här arbetet med transparens och att välja in kvinnor på de tomma stolar som finns. Gärna yngre kvinnor, för man är på väg att förlora kontakten också med det yngre litterära Sverige. Kort Är Tror du att svenska folket mer medveten om Svenska akademin och pris och författare sen allt det här inleddes? Ja, absolut. Och det är ju tyvärr är det ju så att det som framkom under förra våren och nu under hösten har ju inte varit någon vacker bild. Så det här har ju inte stärkt akademins ställning i svensk offentlighet på något sätt alls. Mm. Ja, vi förstår hur det går. Två pris blir det i alla fall i år. Det kan vi konstatera. Tack så mycket, Björn Wiman.